Hejsan! Välkommen till Paj och Marktestad. Och idag är det en Nocco och det är koffeinfri i att testa. Nej. Nej. Den var inte gjort. Det var en av de räligaste jävlarna. Nej. Den får en minus 5 eller något sånt där. Jag tyckte inte om det, men det finns aldrig någon som gör det, men inte min smak alls. Minus 5. Vi ses i en annan video. Hej på er.